Respiratorius, jag vet inte om det uttalas så. Ni får kolla det och gärna rätta mig, det tycker jag var kul. Här kommer Dillers siffror den 15, alltså imorgon. Och tittar vi på aktien så efter den här uppstudsen som vi fick upp mot 3 kronors nivån så har aktien kommit tillbaks så som det brukar ske efter för snabba uppgångar. Tillbaks till ursprunget ungefär då vid primärtrenden. Och här ser vi just nu en uppladdningsfas. Jag är neutral till den här aktien. Punkteras den här lågpunkten som vi ser här borta kring 1,65 eller någonstans där då, så är det risk för tilltagande säljtryck. Men för tillfället är jag helt neutral.